Det har ju snöat ju, som vi pratade om, och det är väl ingen som har undgått det. Och alla som gillar att åka skidor kan ju vara glada, eftersom exempelvis i Östersund, där är skidspåret öppet. Det är det dessutom i stora delar av Sverige. Ja, och jag tror att vi har Marcus ute i spåret någonstans. Hur går det för dig? Ja, jag har ju inte stått på ett par såna här sen mellanstadiet, så att jag vet inte, det går väl framåt, men det är inte mycket mer. Nu ska jag försöka stanna här också. Tack så mycket. Men här med mig har jag en kille som kan åka, Jerry Alin. Tjena, tjena. Tjenare, gammal Vasaloppsveteran får man nästan säga. Ja, det kan man väl säga, ja. Precis. Hur såg du ut här, tycker du? Det såg väl så där ut, Marcus, men det kan vi säkert lösa på några korta minuter här kanske, förhoppningsvis. Vad är de viktigaste sakerna, grunderna att tänka på när man ska ut i spåret? Nej, jag skulle vilja säga, för det första, liksom ta det ut ur huset, och när det väl kommer ut, då kommer det tycka det är svinkul och motionera överhuvudtaget. Gör det på längdskidor, tycker jag det är jättekul. Gör det tidseffektivt. Jag tycker många, de tjatar liksom om att det inte finns tid. Gör det lätt. Alltså, finns det en is eller någon frysen sjö, eller det kanske finns en öppen yta någonstans, en läggda eller en stor tomt eller vad som helst. Ta på er skidorna och åka ut och gör det eget spår. Det är liksom, behöver inte göra det krångligare. Så man behöver inte ha en superfin skidstadion? Det här är liksom hur preparerat och fin som helst. Det är inte alltid vi i liten heller använder oss av det. Utan ibland kör vi på skoterspår eller på gör egna spår. Så det är liksom inget måste. Nu ska du strax få visa här också. Men om du bara förklarar lite kort grunderna. Vad är det viktigaste att tänka på när man ska ut och åka tekniskt? Ja, det viktigaste är liksom balans. Och det är väl inte bara skidor, utan det är många sporter, så är det balansen. Och för att få ner fäste i backen, vi har ju en fästzon här därifrån och dit ungefär. För att få ner det i snön så står nu Marcus här med sina 100 kilo eller vad det kan vara ungefär. Ja. Inte så va? Nej, ja, om du menar vinkar kanske kör då. Men inte idag. Och då gäller det att få ner fäste i backen, och då gäller det att komma över från sida till sida. Få över de här 100 kilorna på en skida och inte på två. Och det brukar ju kunna se ut... Visa lite grann. Jag ska göra det. Det brukar ju kunna se ut så här, att man står på båda skidorna samtidigt. Och det är liksom ingen höjdare, för då får vi inte fäste i backen. Utan det gäller att komma över, försöka komma över på ett ben i taget, sakta men säkert. Och försöka hitta någon form av rytm och tryck i snön. Och då kan det gå snabbt, om man får till det. Men du får testa nu, Marcus, så ska jag ge dig lite feedback här. Du får kommentera medan. Precis. Här kommer nu Marcus, och som ni ser, precis som jag sa, så har båda skidorna i backen samtidigt. Det gör att han kommer inte få något fäste, utan nu åker du enbart i princip med armarna. Okej, vad betyder det? Vad skulle jag ha gjort? Ja, du skulle ju försöka att komma över mer på en skida. Egentligen klara stå på en fot då. Och det kan ni nästan ta av skidan också och testa. Varför gör jag inte det då? Det ska jag tippa på, att inte lita på balansen. Att du har egentligen rädd för att ramla kanske. Och så använder egentligen stavarna som balanspinnar istället för att driva dem framåt. Vad säger de? Hur höll stavarna sådär? Det är väl inte heller så bra. De här remmarna är ju till för att stoppa i händerna. Jaha. Och kunna då hänga i staven, framförallt i vad säger jag, stakningen då. Okay. Så är det jätteviktigt att man har händerna i remmarna, för annars blir det ju inte alls något bra. Nej. Stavar, kläder, vad ska man tänka kring kläder? Hur ser det ut på mig? Ja, kläderna var ju snygg, men de kanske inte är den mest passande för att åka längdskidor. Det ser ut som att du har x antal låga tröjor på det till exempel. Ja, tre tröjor eller fyra. Precis, jag har ju en lätt bara ull under skäll och en tunn jacka. Och det är klart, det är också jätteviktigt med kläderna, att man känner sig mjuk och ledig. Men jag har för mycket kläder på mig. Ja, absolut. Det där är ju... Varför är det viktigt att inte ha för mycket kläder? Nej, men det kommer bli så varm, och sen stannar till då, som en motionär eller en glad skidåkare gör ganska ofta, så kan det bli grymt kall om det har blivit varm en gång, så då kan det förstöra hela passen. Så det är superviktigt. Men det är kul när man kommer ut. Ja, men det är ju det. Det är problemet för de flesta, är att de tar sig inte ut, men när man kommer ut, så de flesta tycker det är otroligt skönt, och det är verkligen givande med längdskidåkning. Bra, men du, vi kommer tillbaka om en stund. Då ska vi tävla, tror eller ej. Vi får väl se hur vi gör det. Jag ska få en sån här intensivkurs. Det finns en sån här körskoleintensivkurs. Nu ska jag få skidintensivkurs. Vi kan väl åka bortåt här, gör du? Vi kan göra det. Och halvtävla lite bortåt här. Då kommer vi tillbaka, så säger väl hej då till tittarna så länge. Det här är bra. Det är redan jobbigt.
Du gör det galant, Marcus. Kämpa på. Han fick inte särskilt godkänt. Det var fel på kläder och viktfördelning och allt möjligt. Mm. Jag identifierar mig med Marcus. Det är inte så himla lätt om man inte kan. Nej, okej då. Men han behöver ju inte ha 4 tröjor när han ska åka längs. Han skulle just ut hela morgonen och jobba. Det förstår man. Man får ta. Ja.